Hej allihop och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Planet Zoo på svenska. Där vi idag ska prata om lite olika byggnader och hur man kan göra dem. Till exempel den här restaurangen här. Men jag tycker att vi börjar med att göra en rund byggnad. För det är många som tycker det är svårt och jag tänker visa på det sättet jag har lärt mig som jag tycker är väldigt enkelt. Vi börjar helt enkelt med att sätta ut de här lerpelarna och när vi har skapat en lerpelare så ser ni att vi har tagit oss in på rutnätet och då kan vi lätt sätta ut nästa pelare. Jag sätter de här med 8 meters mellanrum, men jag tar även bort dem i mitten så att vi får 16 meter emellan. Du kan göra en rundbyggnad i 8 meter eller 16 meter, 32 meter och så vidare beroende på hur stor du vill göra. Det går att göra på andra sätt, men det här är det sättet som jag tycker är lättast i alla fall. Så såg ni att jag höjde upp mitten lerpelaren och det är ju för att kunna se när jag bygger taket vart det kommer hamna någonstans ungefär. Så om ni tar en glasruta som ni ser här och trycker i positionssteg nere till höger i inställningarna så ser ni själva att den snäpper till när den har fått kontakt med lerpelaren och sätter man upp den på mitten så sätter den sig mitt på och inte sticker ut olika åt höger och vänster. Sen brukar jag sänka ner den så att den kommer till marknivå. Markera den och höja upp. Här kan du välja, vill du ha 2 på höjd eller om du vill ha 1 på höjd. Det som är bra när du har den där positionssteget intryckt är att när du sen roterar så har den snäppt fast vid botten och du kan rotera den så att den fortfarande har kontakt med den andra glasrutan. Och likadant här, vill du ha en högre kupol då gör du fler steg upp. Vill du ha en sned ruta då gör du så som jag har gjort i den här videon. Och sen är det bara att kopiera och dra tills du är nöjd. Det här går ju också att göra med nätgaller eller andra väggdelar om du skulle vilja det. Så länge de inte är aktiverade på rutnätet. Alltså väggar som går att använda på rutnätet. Sen markerar jag bara allting och snurrar runt på det. Så kommer det snäppa fast vid den andra lerpelaren som ni ser. Från det här läget så kan man gå in och redigera grupp och ta bort alla lerpelare. För det blir väldigt många att ta bort om du roterar allting färdigt och sen ska ta bort lerpelarna. Sen slår jag ihop dem där till en grupp och trycker på kopiera. Nu har jag 15 grader vinkel i kryssat, ser ni där nere till höger och då blir det ett mellanrum emellan. Det går att göra den så om man vill och sen när man har gjort ett varv så har man mellanrum emellan varje, men då kan man bara markera allting och rotera en gång så är det en komplett rund byggnad. Eller så gör man det på frihand som ni ser här. Det tar lite längre tid och man får kämpa lite mer. Det kan vara lite frustrerande att man hela tiden missar. Men när man väl har hittat en teknik som funkar så brukar det gå ganska snabbt. Just i det här fallet ser ni att jag hade väldiga problem att få dit den här biten. Men som sagt, man får ta om och göra det igen. Och ibland så träffar man rätt och glömmer att släppa musen och då är det bara att göra om det igen från början. Men som sagt, det brukar gå ganska så fort. Och när du har gjort så hela varvet runt så kommer det se ut så här. Och då kan du ju antingen göra någonting i mitten eller så kan du ha djur där inne eller vad du vill helt enkelt. Då går vi över till personalbyggnader och hur man kan göra dem lite snyggare. Jag börjar med att sätta ut en personalbyggnad där jag vill ha den. Till så att jag är i samma rutnät bara när jag bygger den andra sen. Bygger ut min väg lite grann och går återigen in och markerar byggnaden. Väljer grupp och redigerar grupp så att ni ser att rutnätet kommer upp.
Då kan vi ta vår andra byggnad. Antingen kan man sätta dem bredvid varandra som jag har gjort i några videos förut. Eller så kan man bygga på höjden. Det viktiga då är bara att se till att dörrarna inte går åt samma håll. Så om båda dörrarna hade varit framåt i det här läget, då hade man inte kunnat sätta ut vägen till dörren på övervåningen. Så antingen åt höger eller vänster, eller som i det här fallet rakt bakåt åt andra hållet. Sen är det bara att välja den typ av fasad som du vill ha. Det finns ju hur många som helst att välja på. Och den här i betong kan man ju även ändra färg på. Det kan du med vissa andra också. Så hitta en som du tycker om och arbeta med den. Du kanske har ett visst tema i ditt zoo som du vill följa. Att det ska vara bambuhus till exempel. Ja, då tar du en bambuvägg. Eller som i det här fallet så tog jag en betongvägg. Så brukar jag koppla ihop vägen där uppe med vägen där nere genom att bara hålla musen över den översta vägen och avaktivera rutnätet, och då bildas en trappa automatiskt. Om du inte har intryckt att det ska följa 90 grader så kan det bli lite snett, så se till att den knappen är intryckt. Sen för sakens skull så kan man alltid göra någonting lite fint utanför personalrummen. Så i det här fallet så tänkte jag bygga lite fontäner. Så här använder jag mig av en vattensten. De här går också att byta färg på så att man kan göra dem ännu mer personliga om man vill. Jag valde att behålla dem som de är bara för att det ska gå lite snabbare att visa hur man bygger. Och här kan man ju som sagt göra en rabatt om man vill, eller fontän om man vill, eller bänkar och så vidare om man vill. Det finns oändliga möjligheter och du gör ju precis som du själv tycker. Jag bara visar lite exempel. Den här vatten och fontänstrålen finns i olika storlekar. En liten som jag använder mig av här, så finns det en mellanvariant och sen en stor variant som kastar upp vattnet lite högre ändå. Sen när jag ändå har vatten ifyllt i sökrutan så hittar jag någon vattenhyacint. Det kan vara lite trevligt att ha i sina fontäner eller i sin vatten överlag. Och så bara fortsätter man att göra tills man själv är nöjd helt enkelt. Men det blev ganska snyggt tyckte jag. Vill du göra likadant fast med en större byggnad så bygger du bara den på ett rutnät. Precis som den andra. Höjer upp byggnaden och bygger den i motsatt riktning eller åt höger eller vänster. Som sagt, det funkar lika bra. Men i det här fallet så bygger jag rakt åt motsatt håll med dörren. Ibland får man söka om när man har varit inne och gjort någonting annat så för att hitta de bitar som man ska ha. Här går det även att skriva på byggnaden om man skulle vilja personalrum eller veterinär eller vad man än vill skriva. Du kan ju också sätta en mindre fyrkantig byggnad som är 4x4 meter på en som är 8x4 om du skulle vilja det. Det är bara fantasin som sätter gränser i det här fallet. Och så drar vi ut vägen och sen så avaktiverar vi rutnätet och då byggs trappan av sig själv när jag håller med musen över. Och när jag ska bygga en fontän på sidan om huset så går jag bara in på den där gruppen för då vet jag att jag är på rätt rutnät. Och sen så kan man bygga precis som man vill ha sin lilla fontän i det här fallet. Jag bygger den på samma sätt som den andra. Skillnaden är att jag sätter ut vattenhyacinten först. Och det är ju inget måste att sätta ut den i efterhand om man inte vill det.
Och som sagt, det går ju att byta färg på stenarna. Det går att sätta andra stenar om man har ett tema på stenar i sitt zoo också. Där man vill använda sig av lövskogstenar eller sandökenstenar eller något annat. Så går det ju att använda vilket man vill. Och sen är det väl bara egentligen fontänerna som fattas just nu. Och här kommer jag använda mig av både små och mellan och stora. Jag kommer även sätta ut lite, ja vad säger man, att det skvätter lite. För att få en känsla av att det kanske är vatten i botten på den här fontänen. Och jag kör ner den fontänen som är mellanstor. Ändrar så att den följer världsaxeln istället för den axeln som den hamnade på. Lite lättare att bygga raka saker då. När jag ändå är inne på den axeln så är det bara att byta vad jag ska ha och sen är det bara att dra på samma axel. Det är väldigt lätt att följa samma axel när man har den i klickad. Så där, nu börjar det ju verkligen likna något här. Nu är det bara taket som fattas egentligen. Och har man otur så hamnar taket så att det sticker ut lite grann. Och då får man gå in och redigera och kanske flytta takbit för takbit. I det här fallet så hade jag lite tur att det blev perfekt när jag bara tog alla takbitar och sänkte ner dem. Så såg det inte konstigt ut på sidorna av byggnaden. Så jag markerar bara alla takbitar, lyfter bort dem från gruppen och sen flyttar jag dem med hjälp av X och Y-axeln. Och här kan man ju välja ett annat tak om man skulle vilja ha trätak eller annan färg på tak eller glastak. Vad man vill ha för saker är ju högst personliga, så det får man göra som man vill. Det gäller att markera att man ska vara på samma rutnät innan man duplicerar den. Annars så sticker den iväg och vill byggas någon annanstans. Så där då. Där har vi 2 exempel på hur man kan göra 4x4 byggnad lite snyggare och en 8x8 byggnad. Och när vi har lärt oss det så tycker jag att vi hoppar vidare till att göra en restaurang. Då är det bara att leta upp restaurang i menyn. Då går man in på konstanläggningar och besökaranläggningar och matställen, så hittar man en restaurang. När man har satt ut den så skapar man ju en ny grupp och kan använda sig av rutnätet från restaurangen, vilket gör det väldigt lätt att bygga väggar och tak och dylikt. Samma sak här som på personalbyggnaden, så kör jag med en betongvägg. Den här dörren eller väggen som byggs framför där är ju en vägg som gästerna faktiskt kan gå igenom. Även att den sitter för ingången. Så man kan göra en egen liten dörr till den restaurangen senare sen. Och här följer jag bara rutnätet med både väggar och tak. Här kan man ju vara kreativ om man vill och ändra om helt och hållet. Och göra som man vill. Men som ni ser här så fick jag fippla lite och ändra en och en av taken för att det skulle bli snyggt med resten av väggen. Så då väljer man bara det rutnätet eller den gruppen och delar gruppen, så kan man göra en och en av takbitar. Och här kan man välja olika
modeller till glasruta. Som här ser ni att jag tar en envägsglasruta, vilket gör att personalen kan se ut, men dina besökare kan inte se in fullt i restaurangköket. Man kan även använda sig av rutnätsrutor. Just i det här fallet så ser ni att jag inte har valt rutnätet som restaurangen är på, men det går ju att använda ändå och skapa ett nytt rutnät. Och då finns det ju olika former av rutor. Just det där var väl en dörr visserligen, så att den behöver man inte använda, men här har vi en annan glasruta som är på rutnätet. Eller så använder man sig av en glasruta som inte är på rutnätet och sätter in den där man vill att den ska vara. Så där finns det ju olika alternativ att välja. Man kan ju ha ett öppet kök om man tycker att det är lite snyggare och så vidare. Men det som är bra när man gör en sån här grej, det är ju att när du har valt en grupp och fått upp ett rutnät så är det väldigt lätt att bygga golv och bord och stolar och så vidare. Så då går jag bara in på tak och platta tak och väljer en yta som kan vara som golv. Så jag tar det här trägolvet. Jag ska bara ta bort lite gräs så att det är lättare att se vad jag pysslar med. Så där. Och när man har satt ut den så kan man gå in på gruppen och lyfta bort den från gruppen. Den är kvar på samma ställe, men du kan lättare styra i vilken höjd du vill ha den. Och när du har satt ut den så brukar jag sätta ut mina bord och stolar. De här kan du byta färg på och göra jättepersonliga också om du vill. När du har gjort en så duplicerar du bara den och du får ytterligare en. Antingen sätter du dem ihop eller så tar du och gör någonting annat emellan borden. Så i det här fallet så kommer jag göra ett litet blomsterarrangemang i mitten av, eller mellan varje bord så att säga. Sätter ut en fin liten kruka och sen är det bara att markera båda dem, duplicera, och nu kan jag ta alla dessa objekt, duplicera dem och sätta ut dem så att det blir snyggt mellanrum och bra gjort. Om jag då vänder på den så där så ser ni själva att de hamnar lite off och även golvet vänder ju på sig. Så sånt tycker jag är lite störande, så därför väljer jag att duplicera en i taget. Och så blev det helt perfekt. Och härefter är det bara att bestämma hur det ska se ut runt om. I det här fallet så tyckte jag det skulle vara snyggt att fortsätta betongväggen fast med en liten mur. Och det som är roligt med det här är att det här kan du göra som avgränsare till ett hägn också, om djuret inte behöver så hög avgränsare, till exempel om det är något marklevande djur. Och sen är det bara att följa rutnätet så får du en perfekt yta för din restaurang. Sen kan man, om man vill, göra lite högre staket. Jag har fått en liten förkärlek för det här gallerstängslet som jag tycker är väldigt roligt att bygga avgränsare av. Samma sak med den här träplankan tycker jag blir väldigt bra att använda som överliggare på ett staket. Kan man ju ändra färg som sagt, och i det här fallet så tyckte jag att helsvart skulle passa in. Då är det bara att sätta ut den där den ska vara. Och sen, som med det mesta i det här spelet, så när du har gjort en del så är det lätt att kopiera den och bara flytta den längs med samma linje. Och då får du efter ett tag en avgränsare som är lätt att göra, går ganska snabbt och blir väldigt
väldigt trevligt. Det som fattades i det här fallet tyckte jag var ett litet avslut och hörn till dessa avgränsare. Så jag hittade en liten tegelpelare som jag tyckte passade in väldigt bra. Och sen är det bara som sagt kopiera och dra till den platsen där du vill att den ska vara. Snabbt, smidigt och blir väldigt stilrent tycker jag. Så där har vi bara 2 kvar att sätta ut. Där har vi den. Och sen kopplar vi ihop den med väggen. Perfekt. Så där. Sen tänkte jag gå vidare med att fixa till mina små blomsterarrangemang. Och här kan man ju göra en i taget om man vill och göra olika blommor eller ha olika teman i varje grupp eller hur man vill. Jag tänkte göra en uppsättning och duplicera den, vrida lite på dem och kopiera till varje blomkruka. Och här är ju kul att kunna göra precis som man vill och matcha så att man själv tycker att det blir snyggt. Ibland misslyckas man och då är det bara att börja om och ibland så blir det fantastiska kreationer. Jag tycker även det är roligt att använda mig av lite små träd och buskar och så vidare och då får man ju bara prova. Nej, den där passar inte. Då går vi vidare till nästa. Sänker vi ner den. Kollar om den passar in. Det gjorde den absolut inte tyckte jag. Inte den större modellen heller och inte den där. Då går vi vidare och scrollar oss framåt för att se vad som passar. Den där var ju ganska snygg men den är lite för yvig. Vilken tur att det fanns en modell som var lite mindre och jag tyckte det passade perfekt. Jag kopierar bara allting som jag satt ut. Och duplicerar, drar bort till nästa. Sen använder jag mig av flytläget så att jag kan höja och sänka den lite och även trycka in Z för att rotera den som jag vill ha den. Jag vill ändå att det ska vara lite olika i varje blomkruka. Så där blir vi klara med det. Så där, då är hela utsidan av restaurangen färdig. Så nu är det bara en dörr och lite andra små saker som ska dit. Här finns det ju massa olika dörrar och välja på. Se till att ni har ikryssat följ yta så att den klickar på byggnaden. Börjar med att sätta ut en trädörr vilket jag kommer ångra snart och byta ut mot en annan. Och vill man lyckas komma på exakt samma höjd som den första lyktan, då är det bra att duplicera den och använda sig av axeln och dra den åt sidan så att säga. Då kan man ju sätta ut vad man vill för skylt om man vill ha det. Det finns olika skyltar också där man kan göra egen text på. Så jag använder mig av en skylt där man kan skriva. Då ska jag bara lära mig att stava också. Så blir det nog bättre sen. Så där ja. Syns lite dåligt, då går det att ändra färg. Ändra den till vit och den till svart så blir det mycket bättre. Men lite tråkigt med den här är att man inte kan ändra storlek på själva texten.
Men det finns andra skyltar och som sagt, det går att göra som man vill. Den där dörren var inte passande in där, så att då tar vi någon annan och ser om vi kan göra något snyggt av. Den där hade varit snyggt om man kunde vända den, men gör man det så blir det en helt annan dörr. Och baksidan är helt plan, så att den får det inte bli. Där har vi en som ser lite snyggare ut och då sätter vi dit den bara. Så där. Sen allt annat, det är ju bara kuriosa. Lite skorstenar och luftkonditionering och annat som finns. Det är ju bara för syns skull, men det är lite roligt att bygga så att det ser lite realistiskt ut tycker jag. Och de här grejerna har ju absolut ingen funktion i spelet, mer än att det ska bara vara lite snyggt. Kan det vara lite småtrixigt att hitta allting, men det är bara att leta sig framåt. Till slut så hittar man där man letar efter. Kan fortsätta att bygga. Och det som är bra när man bygger en sån här sak, det är att om du kopierar eller tar duplicera och använder axeln, då kan du byta objekt där nere i menyn utan att det flyttar på sig ifrån axeln. Det är väldigt lätt att bygga någonting, och som ni ser nu så kommer jag byta till den som svänger strax. Då är den kvar på samma axel. Jag behöver bara rotera den, inte åt det hållet men åt andra hållet tror jag. Nej, det behövde jag inte heller, jag behövde bara dra den åt sidan så var den färdig. Och sen är det bara att piffa till det lite på utsidan kvar. Hitta en liten pelare där man kan skriva lite saker. Jag satte ut pelaren och en liten skylt som guide till var någonstans alla djuren är. Och de här går ju att byta färg på, det går att skriva vad man vill. Lite roligt att använda sig av, som gör det lite mer verklighetstroget i ditt zoo. Samma sak där, det är bara att byta färg på texten och på skylten och sen kan man duplicera den, vrida den och göra dem väldigt personliga och individuella. Så där, då börjar vi närma oss slutet på den här videon. Tack för att ni har tittat på hur man gör byggnader. Glöm inte att gilla videon och kanske följa kanalen så får ni en notis när jag lägger upp någonting nytt. Hoppas vi ses snart. Tills dess, ha det!